Den 26-åriga taxichauffören hittades hängd i ett blått rep från en kraftig tall i skogsgläntan. Ett unikt fall, så har åklagaren beskrivit det så kallade taximordet. Polis och åklagare har lyckats kartlägga de misstänktas aktiviteter dagarna före och efter mordet. Ja, den 24 mars så ska då den här 15-åriga och nu 16-åriga flickan ha lockat den här 26-årige mannen till det här naturreservatet. De skulle träffas. Det här har hon erkänt. Hon säger att hon lockade honom dit och höll honom kvar i väntan på de här fyra bröderna som sedan har åtalats också för mordet. Och höll honom kvar där med syfte att han skulle misshandlas. Men vad som sen hände har ingen velat säga ord om. För att förstå hur själva mordet gick till genomförde polisen en rekonstruktion av hängningen. Man avfärdar här tanken på ett självmord eller att 26-åringen ska ha tvingats klättra upp i trädet. Enligt rekonstruktionen kan hängningen ha gått till på två sätt. Antingen har 26-åringen hissats upp. Något som är tungt och kräver flera inblandade. Det andra alternativet är att någon hållit upp mannen medan snaran placerats runt hans hals och repet fästs i trädet. Gemensamt för de bägge tillvägagångssätten är att det krävs ett samarbete av flera personer för att hängningen ska kunna genomföras. Vilket enligt åklagaren visar att flera av de åtalade bröderna aktivt deltagit i mordet.